Låt oss be. Gud vår Fader, lys oss med din sanningsljus när vi famlar i mörker. För oss på dina vägar till det mål som du har lovat oss. Ge oss den frid som världen inte kan ge. Genom Jesus Kristus vår Herre. Amen. Så lyssnar vi till dagens texter och vi börjar hos profeten Jesaja. 54 kapitlet och den 7:e versen. Och där lyder de heliga orden så. Så säger Herren. Ett litet ögonblick övergav jag dig, men i stor barmhärtighet vill jag på nytt samla dig. Då min vrede välde fram dolde jag ett ögonblick mitt ansikte för dig, men med evig nåd vill jag nu förbarma mig över dig, säger Herren, din återlösare. Jag ska göra som vid Noas flod, liksom jag svor att Noas flod inte mer skulle komma över jorden. Så svär jag att inte mer vredgas på dig eller bestraffa dig. Om än bergen viker bort och höjderna vacklar, så ska min nåd inte vika från dig och mitt fridsförbund inte vackla, säger Herren, din förbarmare. Och vi läser också episteln från Hebreerbrevet 13 och vers 12. Därför också Jesus lidit utanför stadsporten för att han genom sitt eget blod skulle helga folket. Låt oss därför gå ut till honom utanför lägret och bära hans smälek. Ty här har vi inte någon stad som består, men vi söker den stad som ska komma. Låt oss därför genom honom alltid frambära lovets offer till Gud. En frukt från läppar som prisar hans namn. Och glöm inte att göra gott och dela med er. Ty sådana offer har Gud behag till. Låt oss så tillsammans bekänna vår heliga kristna tro. Vi tror på Gud, Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så sjunger vi sång 394, 394. Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Johannes i det 16:e kapitlet och från den 16:e versen. Jesus sa, en kort tid och ni ser mig inte längre och ännu en kort tid och ni kommer att se mig. Några av hans lärjungar sa då till varandra, vad menar han med att säga till oss en kort tid och ni ser mig inte längre och ännu en kort tid och ni kommer att se mig? Och med att säga, jag går till fadern. De frågade, vad menar han med att tala om en kort tid? Vi förstår inte vad han säger. Jesus märkte att de ville fråga honom och sa till dem, ni frågar varandra om det som jag sa, en kort tid och ni ser mig inte. Och ännu en kort tid och ni kommer att se mig. Amen, amen, säger jag. Ni kommer att gråta och jämra er, men världen ska glädja sig. Ni kommer att sörja, men er sorg ska vändas i glädje. När en kvinna föder barn har hon svåra smärtor till hennes stund har kommit. Men när hon har fött barnet kommer hon inte längre ihåg sin smärta i glädje över att en människa blivit född till världen. Nu är ni också bedrövade, men jag ska se er igen och då ska era hjärtan glädja sig. Ingen ska ta er glädje ifrån er. Ja, helige far, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord är evig sanning. Amen. Profeten Jesajas ord i dagens text är ord som kommer till oss på flera ställen i Gamla testamentet i lite olika form. Ett ögonblick övergav jag dig, men i stor barmhärtighet vill jag åter församla dig. Och inte minst i Höga visans 5:e kapitlet talar bruden dessa ord med stor inlevelse. Jag sover, men mitt hjärta är vaket.
Hör min vän, klappa på. Han säger, öppna för mig du min syster, min älskade. Och bruden är verkligen tagen av kärlek till brudgummen. Men när hon går och öppnar så säger hon, jag öppnade för min vän, men min vän var borta. Han var försvunnen. Min själ blev helt utom sig. Ja, Herrens vägar är underliga, står det i Karl den XII:s översättning. Men underliga är väl på nutidssvenska egentligen underbara. Men för oss människor så är de då underliga också många gånger. Och så ser vi i evangelietexten en tillämpning av det hela när Jesus förklarar. Åter en kort tid och ni ser mig inte. Ännu en kort tid och ni ska se mig igen. Och lärjungarna gör som så många kallar lärjungar. De förstår ingenting. Vad menar han för någonting? Ja, det blir en tid när de ska klaga, men världen ska glädja sig. Men deras sorg ska vändas i glädje. Och så tar han bilden av en kvinna som föder. Hon har stor smärta, men när hon har fött sitt barn glömmer hon smärtan av stor glädje över barnet som är fött. Så ska också lärjungarna glädja sig när Jesus kommer igen. Då ska de liksom glömma sorgen som har varit. Och då såg vi vid påsken hur lärjungarna blev glada när de såg Herren uppstånden när han kom till dem igen. Verkligen en oväntad glädje. Och en oväntad glädje är ju nästan som en dubbelt så stor glädje kan vi säga. Det Jesus talar om är nådens ordning till saligheten kan vi säga. Och så gör ju också då Gamla testamentet. När människan ska gå den väg som för till saligheten, hon ska förlora den tro hon har själv. Den som har vandrat med Jesus, vandrat med en jordisk Jesus, vandrat med en huvudtro, kanske med det största allvar och engagemang, verkligen fått uppleva mycket som lärjungarna, kanske till och med varit något av en väckelseledare. Och hur tungt och sorgligt är det inte då när allt rasar samman? Man ser att man är ensam. Man har ingen Jesus. Man har ingen levande tro. Man har ingen visshet. Ingen andens vittnesbörd i hjärtat. Ja, då är det som det var för Jakob där i Haran. Och Gud säger till honom. Vänd hem till ditt land. Just som brudgummen som knackar i höga visan. Och när så Jakob kommer till Jabboks vad. Så hindrar Gud honom att komma in. Det är så att vi behöver dö för att uppstå med Jesus. Vi behöver komma till korta med allt vi har, med allt vårt eget. Och då handlar det kanske inte om synder vi har gjort. De har vi säkert bekänt. Det handlar om otron. Otron som inte ser. Som är en oro i hjärtat. Vi kan inte hitta Jesus. När vi öppnar så är han borta. När Jakob skulle gå in i landet så blev han hindrad. Men tänk vilken nåd. När det är så, när det inte blir bättre och bättre för den kallade människan, utan det blir ett platt fall. Vi kan inte rädda oss själva. Inte med mer överlämnande åt Gud, mer helhjärtenhet, mer övergivelse, mer bön eller vilka försatser det än är. Vi tar oss i kragen och så blir det kanske bättre en liten kort tid, men så är det likadant igen. Det är så att Jesus måste komma till oss. Vi kan inte gå och finna honom. Men tänk då vilken nåd det är när människan inte kan tro av sig själv. När hon ser att allt är förlorat. Ja, då vill jag vara den första att gratulera. För ni ska gråta och jämra er. Men världen ska glädja sig. Men er sorg ska vändas i glädje. Men evig nåd vill jag förbarma mig över dig. Det är löftet till den som har förlorat allt. Som ingen tro har, inget hopp har. Nu är ju det här med nådens ordning en omdiskuterad sak. Kanske är för de avarter som alltid finns. Man har fokuserat på vissa steg man liksom ska kunna pricka av när man är på vägen till himlen. Men det är omöjligt. Det kan man möjligen se i efterhand något av. Nådens ordning handlar inte om vissa steg vi ska kunna förelägga människor. Men den handlar om att hjärtat ska bli berett för att ta emot nåden. Och vad handlar det om? Jo, det handlar om att hjärtat ska tömmas. Det ska bli fattigt i anden. För saliga är de fattiga anden. De hör himmelriket till. Så finner vi då nådens ordning beskriven först i Gamla testamentet som vi hörde från profeten Jesaja. Ett litet ögonblick övergav jag dig.
men i stor barmhärtighet vill jag på nytt samla dig. Och hur Guds vrede välde fram lagens dom över vårt liv. Han dolde sitt ansikte, men i nåd vill jag förbarma mig över dig, säger Herren, din återlösare. Han vill bli vår återlösare när vi ser oss förlorade. Men vi ska nämna några ställen till där nådens ordning blir beskriven i Gamla testamentet. Först är det ju då, som vi varit inne på, patriarken Jakob. Hela hans liv som en som är född i en kristen familj. Han är en from man hela livet. Men inte fromare än att han kan sko sig själv, som vi vet. Så går livet tills han flyr och övernattar i Betel. Och där ser han himlastegen. Och där gör han en avgörelse att Gud verkligen ska vara hans Gud. Alltså mer konkret. Det är en vändpunkt för honom. Det är verkligen en upplevelse. Men så fortsätter han sitt liv i Haran, borta från löfteslandet. Han är inte i löfteslandet. Till Gud säger åt honom att vända tillbaka till Kanans land. Och när han kommer till Jabboks val så brottas Gud med Jakob. Han övervinner honom. Och Jakob, han gråter och ber om välsignelse och om nåd. Han hade vandrat som en kallad människa, som en som vandrar med Jesus. För han vandrade med staven som är en bild av evangeliet. Men han gjorde det ju utan att vara halt. Men där vid Jabbok får han ett nytt namn. Där får han namnet Israel, Gud härskar. Och efter det så haltar Jakob och han stödjer sig på staven där han går fram. Och det är skillnaden. Vi kan se Jakob gående med staven innan Jabbok. Han behöver inte stödja sig på den egentligen. Men efter får han tungt stödja sig på den här staven. Han behöver den verkligen. Det är bara det som är skillnaden. Så kan vi ju fråga då, var Jakob nu Guds barn innan Jabbok? Ja, det kan ju vara en definitionsfråga. Men det måste vi nog vara överens om. Att den erfarenheten vid Jabbok, den var nödvändig för Jakobs frälsning. För att han skulle komma in i löfteslandet. Nästa ställe vi stannar vid är Hesekiels syn om de döda benen i det 37 kapitlet. Hesekiel får se döda ben i en dal i stora mängder, låg de där. De var helt torra, helt döda. Och så får han frågan, kan de här döda benen bli levande igen? Det verkar osannolikt. Han vet inte riktigt. Du Herre själv vet det, säger Hesekiel. Det är svårt att tro. Men han får höra profetia om dem, att de ska bli levande, det ska bli ande i dem. Det ska växa senor och kött och hud på dem. Och det ska komma ande i dem. Och så får han se hur benen sätts samman. Det växer senor på dem. Det växer kött och hud. Och det är ett väldigt larm mens detta händer. Det är en väldig rörelse i den här dalen. Det är väckelse skulle vi säga. Andligt. Och allt ser så riktigt ut. Det är riktiga människokroppar. Det är hela kroppar. Men det saknas ande i dem. Och så får profeten profetera. Kom du ande från de fyra vindarna och blås på dessa dräpta män så de kan bli levande. Och anden kom in i dem och de blev levande. Den här profetian har ju många skikt. Den gäller också Israel. Vi kan se det idag. Det är ett väldigt kny, en väldig rörelse i Israel. Det byggs upp. Det ser levande ut men det saknas ande. Ännu är de andelösa. Men vi kan också se det som nådens ordning, en människas vandring. Det kan vara mycket liv och rörelse, benen sätts ihop, det växer kött och hud på, men ännu är det ingen ande i väckelsen. Och vi får kort beröra också Hoseas andra kapitel. Jag vill locka dig ut i öknen, där ska du få din rätta vingård. Akors dal, tårarnas dal, men där är hoppets port. Där ska du sjunga som i din ungdomsdagar när du drog upp ur Egypten. Det var alltså en kallelseglädje vid uttåget ur Egypten. Det var verkligen en glädje att vara fri från slaveriet från syndens Egypten. Men så kommer öknen och så kommer Akors dal, tårarnas dal. Men där kommer den igen, frälsningsglädjen. Där är hoppets port. Det är uppståndelsen. Och då kan vi gå över till Nya testamentet och så ser vi en parallell till lärjungarnas vandring med Jesus i både Jakob och Hesekiels syn hos Hosea.
Lärjungarnas vandring är ju den klaraste nådens ordning vi har i Bibeln. Lärjungarnas kallelse vid Jordan hos Johannes döparen. De bekände sina synder. Det var verkligen en vändpunkt. Och det var också en glädje. För där var också den helige ande. Och så fortsatte de en vandring med Jesus. Men de förstår ju ingenting om försoningen. När de har ingen erfarenhet av den. Här är det också olika med oss. För vi har ju facit i hand vi. Vi har lärt oss och så har vi skrivit av facit för tidigt så ofta. Och så pluggar vi på läxan. Vi vet allt om försoningen och så är allt lugnt, tänker vi. Men vi har ännu ingen erfarenhet. Nu finns det ju olika syn på lärjungarnas tillstånd. Många menar att de är födda på nytt innan påsken, andra inte. Och jag vill inte träta så mycket om det, bara säga att en sak får vi vara överens om. De kan inte vara utan erfarenheten av påsken, Jesu död och uppståndelse. För tror de inte på uppståndelsen så är ju deras tro fåfäng, säger Paulus. Och före den så måste ju Jesus förstås dö. Och han dog inte bara på korset, han dog också i lärjungarnas hjärtan. Han var borta. Vi trodde som lärjungarna på vägen till Emmaus säger, den tron har de förlorat. Och nu är det så att vi förstår ju endels, vi förstår inte allt. Och nådens ordning anses som sagt suspekt för många. Och inte aktuell. Och så tänker jag på en gammal predikant i Norge jag kände. Han är död nu. Jag kan verkligen sakna honom. Han berättade om sitt liv och sin andliga utveckling. Han hade avgjort sig för Gud. Han levde som en kristen. Han levde som en kallad människa alltså. Och märk väl att kallelsen är då inget diffust. Den är högst konkret, en vändpunkt i livet. Man har fått en mening. Man vandrar med Jesus som en lärjunge. Men så tror jag det var under värnplikten. Jag kommer inte ihåg vad han hade för uppgifter. Men i alla fall så hade han väldigt gott om tid. Han satt vakt eller någonting. Och så läste han Rosenius. Och så gick det upp för honom att han var ingen kristen. Det var ju en chock, precis som för Jesu lärjungar vid påsken. Men så fick han nåd, han fick välsignelsen som Jakob. Och så berättade han det här för någon. Jaha, då var du alltså bara en hycklare förut du då, sa den här. Och jag tycker hans svar var så bra och så talande. Han sa så här, det kan väl hända, men jag visste det kanske inte, sa han. Och det är lite av det som profeten Jesaja är inne på när han talar om att månens sken ska bli som solens sken. Och solens sken ska bli 7 gånger klarare på den dag jag förbinder deras skada och läker deras sår. Den kallade människan, för den kan Jesus lysa ganska klart, men det är ändå bara månens sken. Och det är inte så klart ändå. Vi ser inte så klart färger och sånt. Men när hjärtesåren blir läkta och människan får del av Guds ande så lyser solen 7 gånger klarare. För Guds sjuformade ande förklarar Jesus och då lyser han 7 gånger klarare. Ja, jag visste det kanske inte som den här predikanten sa. Men om jag nu hade frågat den här norska predikanten om han trodde på nådens ordning, då undrar jag om jag hade fått ett jakande svar. Jag tror kanske inte det. Men han hade ju vandrat igenom den och det var ju huvudsaken. Det är liknande med min egen erfarenhet. Uppvuxen med kristendom. Jag har alltid velat vara ett Guds barn. Men så i 16-årsåldern blev frågan brännande personligen. Jag läste Rosenius dagbetraktelse. Det slutade med att jag föll på knä och bekände mina synder. Det var verkligen en vändpunkt. En lättnad. Och så lärde jag mig ju om försoningen. Lärde mig att vi är inte under lagen, vi är under nåden och så vidare. Och det gick många år som för Jakob i Haran hos mormor Laban. Men det började bli sämre. Det var som om någonting var fel. Men vad var det? Det var för dolt. Det var som månsken. Men så en kväll fick jag ett ord. Att er far vet vad ni behöver. Och det var så klart att Gud visste ju. Han skulle ge vad som behövdes. Och efter någon månad när vi var på sommarbibelskola stod det klart vad som var felet. Felet var att jag var utanför Guds rike. Trots allt jag fått uppleva med Jesus, bönesvar och allt.
Det var som för Jakob en kamp att erkänna sig utanför och tigga nåd. Dessvärre så är det som Rosenius säger att många har ett hopp i den situationen. De är fångna i hoppet, säger han. Det vill säga man tänker göra någonting för att råda bot på situationen. Om jag bara ber mer, om jag bara lyckats övervinna en viss frestelse så blir det bättre. Om jag fastar så blir det bättre. Om jag bara hittar någon mer synd att bekänna så löser det sig. Det måste vara något sånt fel så blir det bra. Så är man fångna i ett falskt hopp. Nämligen ett hopp i att göra någonting själv för att det ska bli bra. Slippa det svåra och böja sig och erkänna att jag har ingenting. Jag har ingen Jesus. Jag hittar honom inte, han är borta. Men det är ju det som är att dö med Jesus. Att förlora honom. Att sakna honom. Med de som sörjer och gråter med Maria vid graven, för de uppenbarar sig Jesus. Tänk vilka löften han har gett till den som så har funnit nåd. Han gör som vi läste vid syndafloden. Han svor att Noas flod ska inte mer komma över jorden. Och så svär han nu åter. Jag ska inte förtörnas på dig mer eller straffa dig. Ja, men bergen viker bort och höjderna vacklar, så ska min nåd inte vika från dig. Och mitt fridsförbund inte vackla, säger Herren din förbarmare. Jag ska inte mer förtörnas på dig. Tänk när vi tycker att Gud måste nog tröttna på mig, så eländig som jag är. Jag som aldrig blir bättre, som faller igen och igen. Jag ska inte förtörnas på dig. Med evig nåd vill jag förbarma mig över dig. Med en evig nåd. Så får det bli så. Det blir aldrig någon evig förtjänst för oss. Det blir alltid en evig nåd. Och det är trösterikt när vi läser i Bibeln och ser att det alltid varit så. När vi läser de historiska böckerna. När vi ser en sån man som kung David, en man efter Guds hjärta, som faller gång efter gång. Och dessutom riktigt ordentligt. Han blir inte frälst på något annat sätt han heller än genom en evig nåd. Och för den som har evig nåd, den har verkligen evig nåd också när den faller. Som vi också ser med Abraham. Som faller och ljuger om att Sara är hans syster för han är rädd om sitt eget liv. Och så hjälper det inte att han har gjort det en gång, han lär sig inte. Han gör det en gång till. En evig nåd. Alltså var då. Det vi kan säga om bedrövelse i allmänhet är ju att när bedrövelsen varar så synes den nog alltid lång. Nu gällde ju det här inte minst utan i första hand Jesus och hans lidandes dag. Vi kallar den ju för långfredagen. Men som man på engelska kallar The God Friday. Och då har man ju tänkt på det goda den för med sig för oss. Men när vi kallar den för långfredag så är det med tanke på hur den var för Jesus. Hur han fick uppleva det. Då är det världshistoriens längsta dag om vi ser till bedrövelsens storlek och händelsernas vidd och betydelse. Mätt i timmar och minuter var den ju inte längre än andra dagar. Men under de timmarna utspelades den smärtsammaste strid som någonsin utspelats. Inom den dagen sammanpressades evigheten kan vi säga. Och ändå får vi också där säga att även om den här dagen rymde hela evigheten så var det The God Friday när vi ser segern och dess följde. Människor som har bedrövelse av olika slag brukar säga att tiden går så sakta. När man har roligt flyger liksom tiden sin kurs. Men det är svårt så segar sig minuterna fram. Hur långa ska de då inte ha varit för Jesus när han hängde på korset? Om bedrövelsens längd står i proportion till dess djup så måste timmarna på korset ha varit oändliga. Men också för lärjungarna var den tid Jesus var tagen ifrån dem säkert oändligt lång. Den måste ha synts helt tröstlös. Och så är det för många här på jorden. Det är mycket bedrövelse. Och vi får säga att all bedrövelse är ju en försmak av den stora bedrövelsen, den eviga fördömelsen som hotar alla människor utan Kristus. Så kan vi undra, efter det ska nu människor försöka verkligen se var någonstans på nådens ordning man är. Nej, det ska man inte. Man ska följa Jesus. Och gör man det så kommer man till målet.
Och antingen nu nådens ordning tar 3 år eller 50 år, eller den går på någon minut. Det är inte vår sak. Det är hjärtats beredelse att ta emot nåden det handlar om, som vi sa. Och så kan vi säga till sist med Rosenius, att kan ditt hjärta finna sin tillflykt och frid i Kristus, så är allt riktigt med nådens ordning. Jag tycker det är så bra så vi tar det en gång till. Kan ditt hjärta finna sin tillflykt och frid i Kristus, så är allt riktigt med nådens ordning. Och då är det också som när vi läser om det som texten handlade om förra söndagen, herdesöndagen. Den som går in genom dörren till fårahuset, som går in genom Jesus, har man sin tillflykt och frid i Kristus, så är allt riktigt. Den som har sonen har livet, den som inte har Guds son har inte livet, så säger ordet. Låt oss be. Ja, så tackar vi Herre att du är den gode herden. Du kan förföra fåren långt innan de kommer fram. Men det är du som är herden, det är du som har omsorg om fåren. Så har du omsorg om oss, Herre. Det vill vi tacka dig för. Du hade så stor omsorg att du gav livet för oss. Skulle du då inte också göra allt för att vi ska komma hem till dig? Ja, så tackar vi för det, Herre. Och vi vill lämna oss i dina händer. Amen.